Tack för det, Kjell. Vad skönt att du sköter det här där pratet runt om Kristian på bilden med röst lite. Då ska vi se. Vi har alltså junior nu 30 sekunder skjuten öppen. Och vi släpper kopplingen och vem är det nu? Är det Marcus som är samma? Ja, jag har fram så vem är det för en kaosstart. Och det är kommer här en mark och ställa fall i fortfarande grota. Ja, jag åker med en utgång. Jag vet inte, han var duktig förra året, men han har en stor framgång. Han åker här i utgång, så är det bra att veta. Och Rastavar, det verkar ju gå den här killen i alla fall. Mannen passar också på den här starten med 7 och 6. Och det är Fjellström i Kampomelina. Vi ska få en tredje där, Rastavar med 7 och 6. Det är Albert Nordic från 10-4. Albert Nordic från 10-4. Och sen ska vi bryta hit. Då är det en som har gjort innan sig. Aj då. Aj, aj, aj. Hoppas att han går snala borta. Då återkommer vi.